Bikermeister och Marsh patrullerar i deras nya jailcruiser. Oj, plutarkion har fångat Mordo. Bara jailcruiser kan rädda honom. Den förvandlas till en stridsvagn. Upp med stridsskölden. Nu ska de få eld. Nu blir det till ett fängelse, så får ni skaka galler rätt åt er. Hjälp till att fånga de elaka plutarkionerna. Hämta en tävlingsbroschyr i din leksaksaffär.